Nya testamentet. Den 20 april. Paul sätter sin hem. Los Angeles. Maria Alma. Vilket roligt ögon. Några affärsmän i New York. See something about television. Och när det gäller överhuvudtaget, mina program de heter ju Ex Libris, det betyder urböckerna. Så att nu är det inte så att jag har suttit i åratal och forskat på olika universitet i de här. Men jag har läst kristen litteratur hela mitt liv och jag har en boksamling där nere på tusentals böcker. Och säkert 1000 böcker handlar om väckelse och kyrkohistoria. Så jag har lite att rota i om man säger. Och inte minst när det gäller roparrörelsen så finns det inte så där jättemycket utgivet. Vi har Ragnar Redelius, den brukar de flesta som forskar i ämnet citera. Han var väl en präst som skrev den här boken. Den är utgiven 1935. Han hade forskat i detta. Och roparrörelsen i Närke, det var alltså, vi har inte kommit dit än sen, vi håller på med roparrörelsen i Småla. Och sen har vi David Karlssons bok som kom ut 1981 tror jag. Och det är också en genomgång av roparrörelsen och jag har läst den här flera gånger och här finns också utdrag ur journalerna från till exempel Dr. Sköldebergs omdömen om de olika roparna som kom till lasarettet i Jönköping. Sköldberg som för övrigt inte alls gillade läsare. Och han ville gärna behandla dessa människor väldigt hårt. Han bland annat lät bygga 3 fönsterlösa celler nere i källaren på sjukhuset. Och så finns det, alltså jag har inte plockat fram här nu. Men den här boken står en hel del om roparrörelsen. Det som bröt marken. Efraim Palmqvist. Det här... Va? Ja, jag kan visa det. Jag är inte så mycket se kanske. Men den handlar ju om bland annat om Jakob Otto Hof och Sellegren och Nyman. Och de tre namnen ska vi lägga på minnet. Jakob Otto Hof som jag har nämnt om, Sellegren och Nyman. För att vad dessa människor gjorde, de förkunnade en inomkyrklig väckelse. Alltså de ville i första hand inte att folket skulle bryta sig lös ur Svenska kyrkan utan förnya Svenska kyrkan. Men det som vi kallar för nyevangelismen som kom senare med bland annat tidningen Pietisten och Rosenius, EFS och Svenska missionsförbundet, det var ju att man gick vid sidan av Svenska kyrkan. Och, men dessa gubbar som låg till grunden här för egentligen svenska, detta är ju, de tar upp detta som ligger bakom Svenska Alliansmissionen. För, ja, det var Jakob Otto Hof och det var Sellegren och det var Per Nyman. Och det här är människor jag ska återkomma till. Men dessa var också... Detta är bakgrunden också till Jönköpings missionsförenings historia. Därför att det här blev så småningom, det alltid rört sig i de kristna kretsarna. Det har varit teologiska spörsmål och det har varit olika grejer man har kämpat emot varandra. Och så var det också mitt i väckelserörelserna. Så... de här som en gång startade Jönköpings traktatsällskap och sen så gick det över i nyevangelismens
riktning. Och man så småningom tillsammans med missionären Fredrik Fransson så bildades ju i början av 1900-talet Svenska Alliansmissionen. Och det hade ju med att göra missionen i Kina. Vi återkommer till det. Detta är roliga grejer. Sen kan vi också nämna, får du tag i de här böckerna, Den inre missionens historia i 5 band. Jag har den och jag har också den nyutgåva som kom 1931 genom Olén. Och om du får tag i den så har du en guldgruva om väckelsen som gick fram. Både bakgrunden i pietismen och väckelserörelsen som sen gick fram från 1840 och 50- och 60-talet tills man började bilda de olika samfunden och så vidare. Det finns säkert köpa på något antikvariat om du hör det för och söker på nätet. Och jag slängde fram de här böckerna nu därför att det stod något om roparrörelsen i dessa böcker. I natt så tryckte jag också ut en uppsats från Lunds universitet och tänkte att nu skulle jag få massor med ny information, och den heter Pigos rop och överhetens diskurs, ett tolkningsförsök om en väckelse på 1840-talet som är skriven av en man som heter Peter Aronsen, och jag tror att den är gjord på Lunds universitet. Och jag läste igenom den här och fick en hel del intressanta tankar på olika sätt. Men den här är ju inte så att säga skriven för att bekräfta Bibeln eller bekräfta att de här människorna på något sätt var använda av Gud. Utan det var mer inriktat på det sociala livets konsekvenser och hur vad det egentligen var som rörde sig i folket. Han hade en karta däremot där i som jag har inte skannat in den här, det kunde jag ju gjort lite snabbt, men den här kartan punkterna här, de svarta punkterna och vita och så vidare. Antal aktiva ropare i respektive berörda församlingar. Och då har han redogjort för det, och då ser man de feta punkterna där. De svarta feta punkterna var ju mer än 10 ropare där. Och då ser du att det är faktiskt i mitten av Småland här ungefär där vi befinner oss. Ja, det kan man säga. Du har ju Vättern där uppe och vid Jönköping, söder om Jönköping, Rogberga fanns ju många. Sen har du här neråt då mot Hjälmseryd där det startade, och Bringetofta och olika ställen runt i Sävsjö kommun, där finns det också en hel del. Och så längre söderut ner mot Värnamo-trakten. Men också om du ser uppåt där på vänster sida så har du, eller höger sida för dig, på Västergötland och sen där uppe i Närke. Så är det ju de trakterna som roparrörelsen gick fram, och det gick ju fram med hast. Det var ju liksom inga långa grejer och det var inga organisationer bakom. Utan det var spontana utbrott av människor, och även den här författaren, även om man har en enorm lista av referenslitteratur, så har han också refererat bland annat till Ragnar Redelius som jag nämnde. Men det var bara lite om detta. Men för att komma vidare då ska vi också nämna Arvid Zachrisson i Sunnebo. För att han var en av dem som var efterföljare till Jakob Otto Hof. Och han var däremot inte utbildad präst.
Men han var väldigt imponerad av Jakob Otto Hoffs förkunnelse. Och han kom att bo hos Hoff och hjälpte till på hans gård. Jag tror det var i 7-8 år. Och sen han då, när Jakob Otto Hoff hade slutat sitt liv och slutat förkunna, så samlades man hos denne farbror. Och då var det också då predikanter ifrån Jönköpings missionsförening, som jag nämnde, de här Jönköpings missionsföreningens predikanter, fyra av de mest tongivande förkunnarna, och de fyra första tror jag det var, de samlades kring denne Arvid Zachrisson i Sunnebo, som ligger utanför Gnosjö i Småland. Och de hette då C.J. Lindberg, som var den första som blev anställd kolportör i Jönköpings missionsförening. Och den andra var Svenning Johansson, och han var också kring denne man i Sunnebo. Sen har vi P.A. Hultman, P.J. Jonsson och S. Mattsson. Och det är liksom människor som har lämnat avtryck i den kristna frikyrkliga historien i Sverige under den stora väckelsen från 1850 och framåt. Så han, Arvid Zachrisson i Sunnebo, var till en början, så var han så att säga deras andliga lärofader och satte prägel på deras liv. Och denne Arvid Zachrisson, han berättar så här, citat, om sitt eget liv då. Den 29 juni 1790 föddes jag till denna världen på hemmanet Krubbo av Mossebo församling i Kins härad, av ärliga och kristliga föräldrar, dock oomvända. Hör vad han säger, man kan vara kristlig men oomvänd, och i stor okunnighet i den mörka tiden. Fadern var organisten Zacharias Bengtsson Edman och modern Kristina Olofsdotter från hemmanet i Töfte. Vid 8 års ålder måste jag lämna föräldrahemmet och bli förflyttad till min farbror Magnus Olofsson i Töfte, där jag stannade i 13 år, tills jag genom Guds försyn och styrelse flyttade hit till Småland, till därvarande änkan Ingeborg Hansdotter i Sunnebo av Gnosjö församling. Efter att jag hade varit 8 år där kom jag hit till pigan Elsa Svensdotter, där jag sedan tillbringade mina återstående hittills förflutna dagar. Och som jag förstått det, så blev han väl aldrig gift, utan han hjälpte till och jobbade på gårdarna och predikade evangeliet. Och han var en väldigt levnadsglad och friskus, och han spelade gärna fiol. Under konfirmationen blev han frälst, och när han var 18 blev han rejält omvänd. Och han säger så här, citat: jag minns och vet vad jag fick känna när Guds ande väckte mig ur syndens och säkerhetens sömn. Syndabördan tryckte mitt hjärta. Innan jag kom till nådastolens Jesus och fick förlåtelse för mina synder. Jag vet vilka kraftiga nådesverkningar som rörde vid mitt hjärta när Guds ande förde mig från mörkret ut till Guds stora underliga ljus. Och efter sin omvändelse gick denne Arvid ofta för att lyssna till Jakob Otto Hoff och få andlig mat att äta. Och så flyttade han hem till denne Hoff och stannade där och jobbade i 7 eller 8 år. Och han fick Jakob Otto Hoffs fulla förtroende. Och när denne Hoff kände att nu är mitt liv snart slut, så utsåg han Arvid Zachrisson i Sunnebo till sin efterträdare. Och denne Arvid blev nu lärofader, som jag sa. Och han hade en liten enkel stuga som låg i norra Sunnebo, 5 kilometer från nuvarande Gnosjö.
Och det var människor som vallfärdade dit. Ibland gick de 6-10 mil för att lyssna till ett gott ord ifrån Herren. Och man följde gärna de råd som han hade, så han var en herde för många. Han hade också långa predikoresor både i Västergötland och Småland, och ända ner till Växjö gick han och hade möten med vännerna. Och han läste och predikade de gamla andliga författarna som Luther, Johan Arndt och Norborg och så vidare. Och han höll väldigt hårt vid detta som vi kallar för nådens ordning. Det var ju någonting som man hade innan chartoanismen och i olika delar av lutherska kyrkan. Att det skulle gå rätt till när en människa blev en kristen. Hon skulle bli kallad, hon skulle bli väckt, hon skulle upplysas, hon skulle omvändas, hon skulle födas på nytt, hon skulle rättfärdiggöras och slutligen helgas. Så det var liksom ingen trestegsraket, utan det var ett gediget jobb i människornas liv. Och detta, människorna som sen började uppleva frälsning och salighet i Gud, de tyckte att detta var en alldeles för krånglig väg för att presentera evangeliet. Utan man hade mer direkt att man kunde komma till Jesu nådatron och bli frälst. Och det kallar vi för ny evangelism, som kom med metodisterna till Sverige, kom till Rosenius, EFS som missionsförbundet och så vidare. Och det gjorde att de här predikanterna som var fostrade både av H.F. Zachrisson i Jönköpings missionsförening, de lämnade denna förkunnelse som de tyckte var lite fyrkantig och svår. Och det var många som dessvärre lämnade denna Arvid Zachrisson och hans livsstil. Men själv höll han fast vid sin förkunnelse ända till sin död 1880. Och de sista åren så var det inte så många som följde honom längre. Men Gnosjö kommun lät avtäcka ett ståtligt monument över denne Arvid Zachrisson 1919. Och det avtäcktes då ett monument till minne av honom och hans livsgärning på plats där han en gång, hans lilla anspråkslösa stuga hade stått. Och då står det så här på stenen: här bodde och verkade för Guds rike Arvid Zachrisson åren 1829 till 1880. Och så David Sand 23. Samhället reste denna minnessten år 1919. Prisat var Herrens namn. Det var både i snabba tag Jakob Otterhof och Arvid Zachrisson i Sunnebo. Och vi får nog anledning till att komma tillbaka till dessa Herrens tjänare längre fram. Och vi pausar.